Vänta innan du går ut. Kolla. Jag vill ta gå. Jag filmar. Vänta. Håll i dörren. Kolla ut. Kolla ut. Han bara kolla ner här. Ja! Nej, det är lugnt. Jag kollar på mobil här. Vad du för något? Vilken fett. Det är mig. Tänk om det står fritt fall. Nej! Stöper i råker. Nej! Nej, det här var höjden. Jag tycker det är fett roligt. Jag ska spela in. Ja, det är det. Jag ska inte åka upp Eiffeltornet alltså. Hell no! Ärligt, det är snart 8 november.